Jag ska boxa tjuven iväg. Jag ska boxa polis iväg. Jag ska hjälpa dig polis, du är dum. Kom leka massa leksaker. Hej Amina. Hej. Ska vi öppna 3 luckor idag? Ja. Vet du vilka vi ska öppna? 19, 20, 21. Det stämmer. Och vi ska börja med Pippis julkalender. Ja. Det här. 19, ja. Titta, det är polisen som skriker. En andra polis. Jag tror han heter Klang. Andra polisen, jättebra. Då får vi öppna nummer 20. Här var den. En till tjuv. Ja, det är Blom. En tjuv. Jag vill hitta min tjuv. Kompis. En annan tjuv. Hej tjuve. Vi är tillsammans. Tack för att hjälpa mig från fängelset. Jag är tom. Hej, jag måste sova på min säng. Tack så mycket, jag vill äta min cookie. Nej. Jag ska ta dig på fängelset. Nej! Det är Blom. Du är anställd av min leksaker. Eller pengar. Jag är i fängelse. Jättebra. Har vi något mer att öppna? Var det 21 som vi ska öppna också? Ja, lucka nummer 21. Och det är starkt. Starke Adolf. Han är en riktigt stark kille. Jag ska boxa tjuven iväg. Jag ska boxa polis iväg. Jag ska hjälpa dig polis, du är dum. Jag tittar på starke Adolf. Ja, han är stark. Precis som Amira. Ska vi fortsätta med lärarplay då? Lärarkalender. Äntligen är jag vill ha den. Ja, det är bra att du fick dem. Ja. Men inte den. Inte tjuven. Du vill inte ha tjuven. Men innan jag fick 20. Jag vill inte ha det med 20. Kanske du kan vara riktig. Nej, skojar bara. Det är bara en leksak. Det är inte en riktig tjuv. Nej, titta. Går han? Nej, han går inte. Det är bara vi. Det är bara leksaker. Okej, ska vi fortsätta med Play-Doh då? 19 är där. En stjärna. Hörna. Blinka lilla stjärna. 20. 20. Precis. Ett tåg. Taget.
Ja, det är ett tåg. 21. De var ju tillsammans. Det är en band, present, det är en present. Det är en wheel och det är en blomma inne. Streckblomma. Ja, det verkar vara presenter, julklappar. Okej. Nu ska vi göra allt det här av Play-Doh. Vad ska vi börja med, Mira? Blinka lilla stjärna. Stjärna. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Stjärna lockar du min syn, lika mer man vill. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Jättebra, Mira. Vad ska vi göra nu då? En tåg. Ett tåg. Nu ska vi göra ett tåg av guldlera. Här är tåget av guldlera. Jättefint. Nu ska vi göra julklappar. Gröna julklappar som ska sättas under grön julgran. Här är tåget, presenter och en liten stjärna. Jättebra. Tack och hej då, Emira. Tack och hej då! Hej då. Gilla, dela, prenumerera.